jornada complicada a les carreteres. Els accessos a la Serra de Tramuntana s'han format importants embossos de conductors. La formació de plaques de gel han obligat a tancar alguns trams. A hores d'ara, romanen tallades al trànsit. This is Mallorca. Don't worry, just for a couple of days, we'll be okay. Allting gick bra, men måste berätta, det snöar bara här. Det var inte vad jag förväntade mig. Det har snöat jättemycket. Jag förstår inte vad som händer. Det var inte vad jag trodde. Jag trodde det skulle vara varmt hela året.